Helgen nolla. Kan du sluta slå mig? Jag har inte ens snurrat dig. Nej, men du är på väg. Jag chargar upp. Ja! Det är så över. Luften är fisk, jag vet. Men vad känner du om apor? A gorilla mode. Jag tycker apor är det värsta djuret. Var de är alltid otrevliga. Har ni inte sett en trevlig apa? Nej. Donkey Kong. Silverback. Ser du, han ska slå en liten råtta just nu. Vem fan slår inte råttor? Det är sant. Om du ser en råtta ute på gatan, du bara... I like you, cut G. När du ser råttor, du springer efter dem och slår, slår dem. Jag bara... Jag springer efter dem in så här, när de går in i avloppssystemet, jag bara... Can't wait to watch DK lose 50 interaction and roll in the ring with the ding dong. Det är helt rätt. Det är typ vad som hände med... Tänk att det där är, det är höjdpunkten av Rage Dog. What a sad little life. Verkligen alltså. Det är synd om det är Rage. Har inte han sen... dog inte! Rage, gå till din pojkvän. Oh, wait. Vem är det? Jag. Nej. Är det... det är du. Nej, det är inte jag. Det är Shovel. Det skulle vara en match made in heaven, alltså. Shovel och Rage. Oh, she thought she ate that. She thought she ate that, nej. I didn't eat Rage. That ass. Vad tycker du om Shovel? Your opinion on Shovel as som, a romantic so, partner. Som romantic partner. Jag tycker om Shovel som romantic partner. Jag kan säga 10 out of 10. Ska jag säga 1 to 10. Vita Shovel. Wise. Han är afrikan. Ja. Men vad tycker du? Finns det potential hos Shovel för dig? Eller hur ser du på hela grejen? Nej. Han är wow. Varför? Kan vi få specifika? Elaborering. Elaborate girl. Mannen, han är 4-åring. Ja, men det är fine. Det är fine. Jag går för folk som är 5. Okej då. Shovel om 3 år. Shovel om 3 år, fortfarande 4 år yngre. Ja, men då är åldersskillnaden inte så... Nej. ...så farligt. Han är laglig, inga problem. Han är laglig, inga problem. Är det bara att du hatar Shovel? Jag känner. Var ärlig. No shade to Shovel. Jo, shade to Shovel. Det var shade to Shovel. Du sa att du inte vill dejta honom. Shovel är skön. Nej, Shovel är sjuk i huvudet. Skön. Han är skön. Ja, det är sant. Han är skön. Han är skön. Men vad tycker du, vem ska vi säga mer? Ingen. Det är den jag bryr mig. Vad tycker du om att bara köpa? Ja, det behövs inte mer. Punkt slut. Vad är din opinion på Daniel Hansen? Ja, han är snäll. Here, Rage. Daniel Hansen som romantisk partner. Men det är inte köpa. Det är inte köpa, tror jag. Ex-Jesus. Varför kör Jakob? Han har kört mycket Donkey Kong på sistone. Han tror att han är J-Bob. J-Bob är inte så bra. Ice är god. Han är en scam. Ding dong! Varför har han gett upp? Han fick för mycket däng av mig på Gud. Det är rätt val. Tycker du om Tekken 8? Jag. Så jag kollar på det. Jag tänker köpa det. Du tänker? Jag tänker. Du tänker köpa det? Jag ska köpa det då. Nej, kom igen. Okay. Vad menar du? Feng. Jag menar Kazuya. Stabilt. Honest? Nej, du vet, jag menar Goku. Alltså. Jag menar Devil Jin. Yeah. Goku finns inte. Jag menar Panda. Sämsta. Ass character. Du kan inte mena Panda. Dastan gör det. Gör han? Jag menar Donkey Kong. Jag menar din mamma. Actually, Mao. Det där var bara... Screenshot it. Det var ju bara onödigt egentligen. Men vem menar du Rage på tecken? Jun ska ju vara busted. Är Jun din mamma? No. Hon är min mamma, faktiskt, mamma. Det är sjukt. Att en spelkaraktär är din mamma. Det fungerar inte.
för min pappa är supernörd. Har du sett den där, vad är det med filmen om där som bara är... Ready Player One? Nej, inte Ready Player One. Jo, fan, det finns väl också sådana i Ready Player One. Så här riktiga jävla nördar som är kära med... Hur fan heter den där filmen om där? Jag såg Ready Player One på bio, häromdagen. Häromdagen? Nu vill man ju skitgammal. Men det var så taskigt. Nej! Men det är för Rage är det bästa. Ready Player One är typ en av de bästa filmerna som har skapats. Real. Varför inte Rage här för att samla in sin veckopeng? Oh, true. Det undrar jag. Men han fick inte veckopeng förra gången för han är ledsen. Aha. True, Ronaldo. Men en av de här är redo på att fixa sin veckopeng. Nej, ingen av dem kommer göra det. Är du redo att köra mot Dust då? Ja, han är sämst. Jag har sett det. Jag låter den. Du låter den? För jag måste klara av den här tentan. Vad pluggar du? På måndag? Vad är på måndag på tur? Har du gått? Jag gick på måndag. Du vet, jag fick A. Jag klarade på måndag. Jag fick A på måndag. Jag är bara skitmycket bättre än alla andra där. De är sämsta. Du då? Som jag spelade inte. Ja, just det. Jag hörde dig. Jag bak. Jag blev lite rädd. Ja, jag förstår det. Lite intimidating. Ja, för han slog din mamma. Vem slog vems mamma? Kom och slog din mamma. Alltså, min mamma? Jag vet inte vad Trump sa. Nej, jag slog inte din mamma. Det förstår jag. Ja. Han sa att han slog... Man tror man hade hört talas om det annars. Han sa att han slog någon nära till. Jag hade fan hört det. Jag bor ju hemma där. Jag hade liksom hört det komma upp liksom. Säga hon är alltid hemma. Oh my god, alltid hemma. Nej, okej. Hon är inte alltid hemma. Han vinner på en grad. Diego, varför det är winnable? Det är sant. Det är ju för Pikachu. Ja, men vad fan? Ja. Nej, det här, alltså, det här är lite fucked up. Nej, det ser helt plötsligt som en Finland stream. En DK står och vinner över en Pika. Jag vet inte om det här är... Välkommen tillbaka. Oh, vänta! Wow! Roligt. Oh, shit! Han är fucking cooked! Han är cooked! Är det här första gamen? Ja, 2-0. 2-0 till Magas. Är det 2-0? 2-0 till Magas. Så här chockad kan inte vara. Okay, the way the där var ding dong clearly inte en experience comment. Nej, jag har varit hela dagen. Yeah. Ja, det var bra kommentar. Om du kollar på vodden, du kommer gråta. Nej, det blev oh, sweat. Du blev sagt alltså. Det är rasistiskt. Nej, inte på Swash Sweden streamen. Och den hashtag official trademark. Men vänta, jag har en ursäkt nu. Jag hade inte det här. Oh, din framtida sponsor. Festis. Om man fick en kombo turneringar. Jag önskar jag var sponsrad av Festis. Jag önskar jag var sponsrad av Pågen. Alltså så här, jag förstår så här. Det finns fake giflar. Har du inte varit inne på Har du inte varit inne på Coop och sett? Ja, de där fake giflar. Kanelsnäckor. Ja. Det är inte giflar. Det här är bara såhär. Liksom det här kan kanelsnäckor. För mig finns det såhär kanelrullar. Liksom. Jag kom på en business idé med min stora bror. Han köper gifflor paket, rullar ut dem och skär dem och kallar dem kanelrand. Kanelrand AB. Man säljer kanelrand. 5 kronor styck per kanelrand. 2,5 och köper bulk. De bara rullar ut gifflar. Vad är högt och pris? 100 spänn per hekt. Det var så deprimerande. 100 gram. Okej, inte så mycket. 40 spänn per hekt. 40 spänn. Snacka om Donkey Kong. Och sen tänk. Det på en gifflar kan du få 5 kanelränder. Jag vet om Pågen hade varit så glada. Jag beror inte skit om Pågen. De vet inte om det. Det är mina kanelränder. Någon kommer att skänga och smaka en kanelränder. Men vi sockrar dem lite extra. Det är ganska napp alltså. Vi spottar på dem. Vitlökskrydda bara för att säga. Det var skit. Det var skit. Det var bajs. Det kostar 1 krona per fucking ränder. Nej, 5 kronor per ränder. 5 kronor per ränder. Hoppar de då? Ja.
Nej, det var inte. Ska du dra med en blod? Det är ska du dra? Ja. Giggis. Ja, men ha det bra. Vi ses. Kombos. Då kombos inte. Han är inte finskallig heller. Vem då? X-Maga snackar jag Pikachu. Isan kan inte göra pika kompis i skillnaden. Jo, bara med en Smashbox, inte med en GC-kontroll. Då är det omöjligt. Smashbox är bara cringe. Om man kör Smashbox borde man bli mobbad. Han har bättre kompis med GC. Han har mycket, han är så jävla mycket bättre på GC. Han bara, jag ska köpa Daniel Hansen shading at Hansen-tvillingarna. Han ska skaffa Smashbox, döda Leo på typ 0% på en sån här Smashbox-kombo och retire det. Snacka om folk som är baldy. Ja, men det är så. Är du baldy? Han tar -3, men Donkey Kong dödar Pikachu på 2 slag. Come on, King. Vänta,